tog man så kan man hålla ner den lite där. Ja. Men jag får köra med full kjol lite för så suger det. Du kör inte in startgarn gott så. För att den är lättare för den. Jag har inte provat den där kan man. Trean hade jag som det gick bäst. Det var kan jag skicka på talen där kan man. Ja. Utan? Va? Så du kör utan? Utan tjock. Du ska av? Ja. Att fasta där då. Jaha, du såg du av den när du sätter den på? Ja. Annars gör du inte. Nej, det. Ja. Det finns ingen tillbyggnad på den kanske. Ja, vad tror du? Lite pyssel. Ja, det är lite pyssel att få igång den tydligen. Men det är sådär. Ja, fy fan, det kickar. Ja, låt springa med.